I dagens Sparpodden blir det geopolitik, råvaror och aktier. Vi kommer att prata centralbanker, förtroende för valutor, ryska sanktioner och inte minst vilken råvara är bäst. Guld, koppar eller silver 3 år och framåt. För att prata om detta har vi med oss en rutinerad gäst. Jag säger varmt välkommen Erik Strand. Tackar. Vi har händelserika perioder. Du har haft lite medvind i silver och din framförallt silverfondare som har gått bra. Kan du bara ge oss en recap vad som hänt de senaste 2-3 månaderna? Ja, innan de goda 2-3 månaderna så hade vi ju 8 månader lite tufft också, så att det får man inte glömma. Men nu var det dags och nu har det flugit ordentligt. Och mycket har ju väl hänt kanske då att i början så förväntade man sig räntesänkningar från Fed, men nu, det har de inte gjort, men de har gjort andra saker. De har gjort det lättare för bankerna att låna ut. De har minskat sin här QT, alltså quantitative tightening. Det är ju en slags stimulativt, och USA kör ju enorma budgetunderskott, vilket gör att stimulanserna är där ute. Men om vi tar och går in på USA, valår. Egentligen har inte trenden ändrats någonting. Alltså, skuldsättningen ökar så gott som obehindrat. De där taken som finns, både taken, de överskrids ju och nya tak sätts. Först och främst, är det möjligt idag att vara en tillgänglig politiker i USA som ska leda ett av de två stora partierna och inte vilja dra över budgeten? Alltså inte göra det? Nej, det är ju ganska otroligt. Alltså, Europa har man ju pratat om 2% och 3% och där går gränsen, och sen blir man straffad så att säga om man har större budgetunderskott. Och USA hade då 6% och det är världens största ekonomi. Och i år pratar man om, per år eller vad pratar man? Förra skatteåret. Och, skatteåret? Ja, de har ju november där. Och nu pratar man om att det ska bli 8% det här skatteåret. Så att, det är ju helt otroliga budgetunderskott. Och det är ju stimulanser, och de lär ju inte sluta nu inför valet. Utan, och pengarna börjar ju ta slut. Men de kan ju trycka nya. Men är inte det hela grejen att det ändå på något sätt alltid har löst sig? Ja, så länge man har likviditet, det vill säga trycker nya pengar någonstans i det ena eller andra stället, så löser det sig. Men till slut blir det en förtroendefråga, och då blir det fungerar tills det inte fungerar. Men det, alltså jag upplever ju tvärtom, som att just nu så är det väl ändå dollarn som har ett enormt förtroende runt om i världen. Jag har hört massor av saker att man ska ta bort dollarisering av olja, dollarisering av det ena och det andra, men den värderas ganska högt jämfört med historiska nivåer. Snarare är svenska kronan, euron, som har haft det tufft mot dollarn. Varför förtroende så starkt då? Man brukar väl, om man inte skämtsamt säga, men ibland är det ju så att dollarn är minst dålig i klassen. Det betyder inte att den är bra för det, men alltså, många länder, andra länder har sina problem. Och vi ska inte som sagt prata svenska kronan, har varit väldigt svag mot dollarn. Och dollarn håller sig, men vi ser ändå trenderna, det vill säga hur mycket Kina då gör sig av med dollar. Så att trenderna är där. USA själva fångar upp så att säga alla deras obligationer som de ställer ut. Så att saker händer, men ingen vill väl verkligen se problemen. Men om du vill se problemen och du har en plattform nu och berätta vad exakt konkret är problemen. Så om vi inte fluffar till det, vad är det på riktigt som är problemet tycker du? Ja, alltså, det vill säga att ta sig skuld, mer och mer skuld, det är skönt och lätt nu. Men du lägger problemen på framtiden, och vi kommer få problemen i framtiden, barn och barnbarn. Och det är ett enkelt sätt för politiker att fiska röster. Men vi har väl också, alltså vi har också en skuld i Sverige sett till vår BNP. Och nu har jag inte stenkoll på det, men jag tippar på att det inte är lika illa som i USA. I USA är problemet, nu har det börjat bli statsskulden. I USA är också ett problem företagsskulderna. De är väldigt höga, historiskt höga. I Sverige är statsskulden ganska låg. Eller väldigt låg ska jag säga. Men problemet i Sverige är vi individer, så att säga, bostadssektorn, alltså belåningen på privatpersonen är problemet i Sverige. Så Sverige har lite ammunition att använda för att rädda systemet genom att då, om man behöver ta på sig en högre statsskuld för att rädda resten av systemet. Så det finns en möjlighet där, men har man förbrukat den, då är det lite game over även för Sverige. Men i Sverige är det privatpersoners skuld som är problemet.
Så du menar att Sverige har en livlina kvar som inte USA har med en lägre skattskuld? Nej, alltså USAs livlina är väl att privatpersoner inte är lika skuldsatta som i Sverige. Så typ tvärtom? Lite tvärtom. Ja. Är det värre att det är privatpersoner som är skuldsatta i Sverige, eller? På ett sätt är det ett problem, för det gör ju att när det blir för dyrt för svenskar att betala ränta på de här lånen och inflationen och kostnaderna som ökar, så måste staten in och göra någonting, någon stimulans, om det är skattesänkningar eller om det är bidrag eller vad man nu kan hitta på, för att stimulera ekonomin från det hållet. Och då, ja, det finns en resurs att använda där, men det är en engångsresurs, så att de får ju vara försiktiga om den dagen det behövs. Men om förtroendet skulle vackla för dollar och dollarn skulle vackla ordentligt, spelar det någon roll vad man gör på annat? Är inte hela världsekonomin beroende av dollarn? Kommer dina fonder klara sig om dollarn kollapsar? Alltså, vi är ju inte intresserade av att dollarn kollapsar. Eller men så att den gör det. Nej, jag tror inte den kollapsar mer. Som jag sa, jag tror att dollarn fortfarande är minst dålig i klassen. Så att det är inte så att dollarn kommer att kollapsa. Det som kan hända i dollarn är att dollarn har åtnjutit en premium som världsvaluta. Det vill säga att den kanske har haft en lite högre värdering än vad den borde haft. För att det är världsvalutan. Och om det blir kris så säljer man andra valutor och köper dollar. Men lite av den premien som dollarn har haft, det är vad dollarn kan förlora, för att fler och fler länder gör ändå affärer utanför dollarn. Det är fortfarande nummer ett, och det är snarare så kanske att euron har tappat förtroende just nu. Men i slutändan så är det frågan, vad gör BRICS-länderna, och inte kanske inte så mycket Sverige och Europa och euron, utan det är BRICS-länderna, vad gör de? Okej, säg att valutor kan få förtroende, tappa förtroende och så vidare. Du satsar ju framförallt på metaller, och nu pratar vi i första hand ändå om guld, silver, platina och den biten. Och i andra hand koppar, zink, sånt också. Ja. Hur ser du på råvaror kontra andra finansiella tillgångar som valutor? Mm. Alltså alla finansiella tillgångar eller investeringar är ju ett sätt att skydda sig från försämrade valutor och politikers fortsatta stimulanser och skuldsättningar. Så även aktier är allmänt, är ju generellt, att äga i bolag är ju ett hyfsat bra sätt att skydda sig mot att valutorna och skuldsättningen ökar och så vidare. Så att, och metallerna är väldigt intressanta, och särskilt kanske intressanta just att de är ganska billiga. Om man jämfört med en ganska högt värderad börs, så är de fortfarande då ganska lågt värderade. Men det är det här biten som jag inte fattar. För så här, vad betyder billigt när det kommer till en råvara? Alltså, ett kilo koppar är ett kilo koppar, ja, både innan och efter. Nej, och det blir ju ganska tydligt om man ser det över historien, så att säga. Om man tar en graf på där man mäter börsen mot råvaror, ett index, och så ser du hur den här grafen rör sig. Och där är vi liksom där börsen då är väldigt högt värderad jämfört med råvaror. Och det har genom tiderna alltid svängt från botten upp till toppen och sen åt andra hållet. Men som ett EKG? Ja, som ett EKG. Lite långsammare kanske. Och då förutsätter du att den här mönstret fortsätter, så att du köper när det är lågt och du säljer när det är dyrt? Det är väl vad, om man har tur som investerare och gör två bra beslut, så är det där man gör dem. Men man ser ju där det som är högt värderat har ju en hög risk, och det som är lågt värderat har ju en lite lägre risk och lägre fallhöjd. Så att någonstans så är det bra att köpa det som är billigt. Och vad är billigt just nu, enligt dig? Ja, om vi tittar då på hela råvarukomplexet, så är det billigt. Och det beror ju på att väldigt mycket pengar har gått in i dels obligationsmarknaden, även om det är tryckta pengar, och i aktiemarknaden. Det blir väldigt stora marknader. Råvarumarknaden som är ett tredje ben, som ändå är ett litet ben jämfört med de andra två stora. När det börjar bli populärt, mycket av de här pengarna börjar röra sig till en lite mindre sektor, då kommer priserna gå upp, värderingarna gå upp, och en dag, om 5-10 år, så kanske de är så högt värderade att det blir dyrt. Men det, där är vi inte på länge. Okej, om vi då tar och tittar på de olika råvarorna som går att investera i. För vissa råvaror är svårare att investera i än andra. Guld är ganska enkelt. Hur ser du på guldpriset? Den står ju alltså ganska högt jämfört med sina historiska priser. Ja, vi gillar ju inte att göra outlooks på priser och hur de ska utvecklas, men vi tvingas ju, för alla vill veta hur ska guld gå. Och det gjorde vi det inför årsskiftet för 2024 då, och sa att vi tror att guld, att det vill landa på plus 20% i dollar
vilket skulle vara ett guldpris på 2475. Det lät ju optimistiskt då, eller högt. Men nu har vi redan varit över 2400, vi är ner på 2300 igen. Men, så nu låter det inte som så stort uppgång. Och JP Morgan och stora bankerna gick ut i mars och sa 2500, då hade de lite facit i hand jämfört med vad vi hade. Men, så vi är åt det hållet där vi tittar. Och anledningen är såklart att guld har varit starkt i räntehöjningscykeln. Många trodde att det skulle tappa, men det har gått starkt under den. Och nu så ser man då att den monetära basen ökar igen. Fed har inte börjat sänka räntan, men de har gjort andra saker som stimulerar. Det vill säga att de har gjort det lättare för banker att låna ut pengar. De har minskat sina återköp som de skulle göra. Och sen har vi räntesänkningarna framför oss också. Så att, det är väl då guld kommer flyga på riktigt. Även om det har gått upp nu och är starkt, så det är då det flyger. Men du pratar om att den gynnas av en lägre ränta. Alltså när systemet behöver sänka räntan. Vi tror inte på en mjuk landning, det vill säga att man sänker räntan för att inflationen är under kontroll. Utan vi tror att man kommer sänka räntan för att man måste sänka räntan för att det blir så mycket störningar i systemet. På grund av de stora kostnaderna som alla konsumenter har. Men i det läget, jag har också hört att så här. Det här har jag också hört när vi var i en trend när vi var lägre och lägre räntor till minusräntan. Det var ungefär då jag började i den här branschen inom finansmedia. Och då lät det så här att när räntan är väldigt låg, då blir det extra attraktivt att köpa aktier kontra råvaror. För att aktier, då kan man diskontera det. Ju lägre ränta där, desto större blåser upp värderingen på aktietillgångar. Och desto mindre attraktivt är det att investera i koppar. Zink, ja, och sånt. Stämmer inte det till viss del? Jag vet inte om det stämmer på råvarudelen. Jag tror nog att det stämmer på aktiedelen. Det vill säga att alla beräkningar på alla tal blir väldigt konstiga när räntan, särskilt när den går ner mot noll. Och du kan låna hur mycket pengar som helst. Och att kanske det största fenomenet på aktiemarknaden som har gått ganska mycket under radarn är ju att den största köparen i princip på aktiemarknaden har varit aktieåterköp av bolag som har lånat pengar gratis och gjort aktieåterköp. Det vill säga minskat antalet aktier i bolaget på marknaden, vilket såklart får kursen att gå upp då utan att bolaget egentligen blir mer värt. Och då blir ju graferna ganska vackra om du får upp aktiepriserna. För graferna tittar ju på, de flesta grafer som görs ute idag, de går ju på aktiepriset och inte på marknadsvärdet på bolaget. Men om det är så, även om det är så av fel anledningar eller så, men blir det inte att kapital lämnar råvaror? Och ja, det är det jag menar. Alltså att jag tror inte att det är, egentligen, det är inte negativt för råvarorna, men det kan vara så otroligt positivt för bolagen eller intresset för börsen att pengarna går dit. Men det har inte med värderingen att göra, utan det är ju vad vi säger, cashflows, alltså vad marknaden flyter, vart pengarna går, vart de tar vägen. Och är det väldigt intressant där, och det har vi ju sett även inom börsen nu, att alla pengar ska in i AI. Det blir väldigt många bolag liksom där det inte händer någonting. Och jag vet inte, vi såg någon graf här där de 10 största bolagen på USA-börsen har ju aldrig haft så hög andel av börsen. Så det har blivit väldigt koncentrerat på börsen runt de här bolagen. Och jag tror 1929 eller någonting var det senast man hade den situationen. Men lönar det sig att vara contrarian då? Alltså om man försöker tänka så här, men jag ska inte följa med flödet, jag ska inte följa med AI, jag ska inte... Missar man inte alla de här trenderna som, även om man är sen på bollen ändå, har... Nej, men det är ju som du säger, som följer en trend är väl alltid bra. Men jag har varit med ganska länge och jag har ju sett många som har suttit med väldigt stora orealiserade vinster för att sen vara med på resan ner, och så blev det inga vinster alls. Och så var man var jätterika ett tag, fast man var inte det. Det kan man ju gå till sig själv. Alltså, när man har sett det i alla, alltså 2000 när det gick upp så mycket, och egentligen alla. Det är väldigt svårt att... Det är lättare att hitta rätt att köpa än att hitta rätt om man ska nu veta när jag ska sälja. Sånt som går... Det är svårt i bubbelfaser. Alltså när det trendar uppåt är en sak. Men när det når den här riktiga bubbelfasen, då är det väldigt jobbigt. Och många tvingas ju köpa, för de ser ju att grannen som köper och tjänar massa pengar, då måste jag ju också in. Så går man plötsligt all in på slutet och så förlorar allt. Alltså det är ganska vanligt. Så det är viktigt med gammal klassisk tråkig portföljteori, alltså att ha lite olika tillgångsslag. Och både var kanske både följa med och samtidigt vara lite contrarian också.
Superintressant intervju, men först jag vill berätta om Nordnet One, det kompletta sparandet som är supersmidigt att komma igång med och ger en bra riskspridning. Så här funkar det. Nordnet One består av tre olika fonder man kan välja mellan. Den ena heter Nordnet One Försiktig, Nordnet One Balanserad och sen har vi Nordnet One Offensiv. Ju mer kortsiktig du är, desto mer försiktig behöver du vara. Men desto mer långsiktig du är, desto mer risk tål du, desto mer offensiv kan du vara. Och fördelen med att vara offensiv är att man kan förvänta sig en högre förväntad avkastning. Och du väljer precis det som passar just dig och dina behov. Men när du valt en Nordnet One-fond, då behöver du inte göra något mer. För att de här ombalanserar sig automatiskt, bra riskspridning, fullt av indexfonder som ger en bra geografisk spridning utöver branscher och annat. Och avgiften är dessutom låga 0,34% i alla dessa tre alternativ. Du hittar dem i appen eller på nordnet.se. Kom ihåg att historisk avkastning är ingen garanti för framtida avkastning. All investering innebär risk, så även denna. Ta alltid del av informationsbroschyren och fondfaktabladet innan du investerar. Och nu tillbaka till intervjun. Men om man nu tar guldet så kan man ju också göra en mellanväg. Köra lite guld på steroider, det vill säga köpa guldgruvbolag. Jag tror att det finns ganska många gruvbolag som utvinner guld, men det är väldigt sällan en renodlat gruvbolag, alltså Boliden. Det är inte så att Boliden utvinner enbart guld, det är en av alla metaller de utvinner. Så hur gör man för att få exponering mot guld? Ja, det är ju så att vissa bolag vill ju vara guldgruvbolag och de hittar, har ju sina fyndigheter, och där blir det ju att när de utvinner guld så finns det silver och koppar, ja, och andra metaller. Och det är klart de tar upp dem också. om de ändå är med där. Så att, och då blir det en procent av hur mycket det är bolaget. Och beroende på hur den fyndigheten på den platsen ser ut. Men det är ganska intressant som du ändå är inne på. Det är ju att Barrick, som är världens näst största guldgruvbolag, redan på sidan 3 i sin presentation pratar om hur mycket koppar de ska utvinna. Så lite är det som att bolagen kanske driftar i... Nu ser koppar väldigt intressant ut, och guld och koppar är, utvinning hänger ganska mycket ihop. Så att, ja, det finns helt enkelt inget egenvärde i att storsätta på enbart guld? Det gör det säkert. Alltså, du vill ju ändå, alltså, någonstans vill du ha en tydlighet mot investerare. Vad är det du fokuserar på? Och det är därför vi tycker det är så intressant, särskilt med silvergruvbolag. För det är bara 30% av allt silver som kommer från primära silvergruvor. Alltså bolag som försöker utvinna så mycket silver som möjligt. De tar ju också upp det guld de hittar, såklart. Ja. Och därför, ett silvergruvbolag, om det får upp 50%. Nu pratar man ju oftast om omsättning, och då just nu har guld varit väldigt starkt, så det får en högre procent kanske än normalt eller vad det borde ha. Men redan då är det ett primärt silvergruvbolag, för att det är väldigt mycket silver jämfört med andra bolag. Och 70% är bara en biprodukt, alltså från bolag som egentligen vill ha fram koppar eller guld eller något annat. Och så får upp silver. Och det får en intressant dynamik i marknaden om du får till exempel, vad vi tror då, en fysisk brist på silver. Då är det bara de här som verkligen satsar på att utvinna silver som kommer att försöka anstränga sig ännu mer för att få ut silver. De som har det som en biprodukt, de kommer inte göra mer för att få fram mer silver. Ta på sig kostnader, och det gör att just de här bolagen som är fokuserade på silver blir extra intressanta. Så det, du är inne på ett intressant spår när man tittar på hur ska man positionera sig. Men du nämnde fysisk brist på silver, och alltså jag kan nästan svara på att vi pratade om det innan pandemin till och med. Mm. När kommer den? Precis, och det är, jag ska inte säga att det är en 10 000 kronors fråga, men man kan se här nu att vi har haft 3 år av underskott, och då är det de små reserver som har funnits som man har kunnat använda till detta. Och där, när ett underskott kommer eller när bristen sker, då går det väldigt, väldigt fort. Nu har vi sett att man, det ser ut om man tittar bakom, att man försöker göra allt för att liksom kunna leverera det silver. Det är liksom, man ser att det rör sig väldigt snabbt, det som finns, för att kunna tillfredsställa de som vill ha silvret. Att man då även går kort en så kallad amerikansk silver-ETF för att få ut det fysiska silvret, för att få det till marknaden, för att det är sådan brist. Men som sagt, när det sker exakt, det kan ingen säga. Och
Den dagen det skulle gå att säga exakt, så kommer ju industrin som måste ha silver. Jag menar, guld, så är det bara 10% av allt guld som går till tech. Men det är ju för sig 10 viktiga procent. Men i silver är det 55% av allt silver krävs i alla bilar, kameror, mobiltelefoner. Vi kan inte göra någonting utan silver. Så att när den fysiska bristen kommer, då går ju priset rakt upp väldigt fort. Och vi såg det på kakao, hur snabbt priset rör sig. Men där var det inte, bristen där var inte strukturell. Så då kommer priserna oftast ner ganska snabbt. Men i silver, när det sker i silver, så kommer det vara en strukturell brist. Men du menar alltså att bristen skulle i så fall vara långvarig? Alltså det är ingen spik upp och sen ner igen? Nej, för det är en strukturell brist och det kommer vara väldigt svårt att kunna få igång projekt som skulle utvinna och möta efterfrågan. Och då det intressanta är, om du tar en bil, vanlig bil, 20 gram silver, du kan inte göra bilen utan, 40 gram, 50 gram till en elbil kanske. Så det går åt mer silver, du kan inte göra bilen utan. Men det är så ändå priset för de här 20 eller 40 grammen, det är, även om det är tvådubblas, tredubblas, fyrdubblas, det ändrar inte priset på bilen, märkvärdigt. Så att, biltillverkarna kan ju betala vad som helst, bara, för de kan inte göra bilen utan. Mm. Så att det är ganska, man kallar det för inelastiskt pris, och det gör silver väldigt spännande. Men du har ju en, alltså Silver Bullet-fonden som riktar sig till ett silvergruvsbolag. Ponera att det blir en fysisk brist i silver. Priset rusar, aktierna liksom rusar och så vidare. Finns det något syfte kvar med fonden efter det? Det var väl den frågan jag fick redan efter några månader då, för fyra och ett halvt år sedan. Jag tror du var på den frågan. Och så kommer det nog vara, att alltså, silver kommer en dag vara för dyrt. Vi är ganska långt därifrån, men en dag kommer det vara det. Och vi kommer ha ett högt nav. Och det var väl anledningen till att därför har vi startat fler fonder, lite bredare fonder. Så att vi önskar ju att investerare kanske säljer av fonden då, men att de kanske stannar i huset och investerar i någon av våra andra fonder. Men skulle du vara beredd att lägga ner fonden? Nej, det tror jag inte är intressant att lägga ner fonden. Det tror jag... Även om du tycker den är för dyr? Vi kommer alltid gå i vågor. Alltså, vad som kommer hända är ju att om priset nu är $30, vi tror att det kommer gå mot 100-150. Sätt den går mot 150 då? Ja. Om 150 är det pris vi tycker det borde vara en dag, så kommer säkert priset att gå till 250. Bara för att det kommer gå längre än vad vi tycker. Vi stannar på 150. Vi säger att det är liksom mer än vad ni hade projektat. Ja, men då är vad vi trodde. Då kommer vi ha trott att det skulle till 100, men det har gått till 150. För det kommer gå längre än vad vi tror. För att i bubbelfasen gör det alltid så. Och sen kommer det gå ner igen. Och det är klart, då kommer det bli nya möjligheter för priset att växa. Så vi ser inte att det är en strukturell, alltså brist på silver. För silver är den metall som leder el och värme bäst. Vi är inne i en elektrifiering av världen. Och vi kommer vara det länge och vi ser att allting går åt hållet. Det spelar ingen roll om det är AI. Det betyder också silver, för AI kräver stora, mycket datacenter och så vidare. Och i de här enorma datacentren som behövs, så är det enormt mycket koppar och silver. Allting kommer behövas. Så vi ser, vi får se. Men jag tror inte vi ska lägga ner fonden, det kan jag inte se. Men du skulle inte säga till investerarna att så här, nu tycker till och med jag att det är för dyrt? Det vet sälja jag inte. Sälja fonden. Köpa några andra fonder. Vi försöker säga till våra säljare, det tycker jag våra investerare, att när det går ner mycket i fonden, som den rör sig neråt också, köp lite. När det går upp väldigt mycket som det har gjort nu, kanske sälj lite. Alltså inte sälj hela fonden, utan man kanske säljer 10% av sitt innehav nu när det har gått upp mycket. Och så kanske man köper upp de här 10% när det har gått ner lite, så att man använder volatiliteten på resan, de här svängningarna. Så att våra investerare har varit för oss väldigt, och det är bra för oss, för då får vi en stabilitet. Så att, och vi tycker vi har försökt sprida det budskapet att sälj lite när det går som bäst och köp lite när det går som sämst. Då så. Ja, jag tror du är den första fondförvaltaren som typ säger att ni kan sälja min fond. Mm. För nu har den gått för bra. Ja, och vi har ju sett det också. Nu har du haft en väldigt bra resa och vi har sett investerare som har sålt av. Jag tror inte man ska sälja av hela, för skapar man ett problem, för då är det svårt att komma tillbaks. För det går fort uppåt, även om vi har inte nått liksom närheten av max, även om vi har haft ett riktigt bra resa just nu.
Då vill jag gå vidare till en annan grej som är Sverige. Alltså Boliden vet att ni har i en av era fonder. Hur ser du på Boliden, SSAB och de andra svenska gruvbolagen? De har helt olika inriktningar i och för sig, men ja. Mm. Ja, alltså de två vi har kvar nu är bara Boliden och sen har vi ju, om vi nu kallar då Lundin för svenskt också. Det är svenska grundare, men verksamheten är ju kanske inte i Sverige, men det är de två svenska bolagen vi har. Sen ser vi ju vad som är positivt, en stor förändring politiskt i Sverige för utvinning. Och det är ju väldigt intressant om Sverige ska kunna bli en del av lösningen. Det vill säga att man börjar gör det lättare att utvinna i Sverige. Så att och Europa behöver utvinna mer metaller och inte vara så beroende. För det är, i den här deglobaliseringen så handlar det om att säkra upp resurser och Europa ligger inte särskilt bra till. Men tror du att det blir några små prospekteringsbolag där ute på börsen som blir de stora vinnarna på att man förenklar prospekteringen? Eller tror du att det är de stora jättarna som Boliden som blir vinnarna? Man kan säga så här att det kan ju bli både och. Alltså någonstans i längden så är det nog, måste det vara ganska stora och riktiga spelare som är det, men några som hittar fyndigheterna kommer att få ett jätterally. Vilka de är och var de ligger, det är alltid svårt att veta. Det där är, jag ska inte säga att det på något sätt är ett kasino, men det är verkligen, alltså det kan hända allt där upp, alltså upp till solen, ner från pannkakan. Kan du bara säga att det är som ett kasino? Ja. Så är det enklare? Nej, det är det väl inte. Alltså, det är ju människor som jobbar hårt. Alltså, de som gör det seriöst, de gör ju liksom ett seriöst hantverk. Och då kanske man inte ska säga kasino. Men det svänger mycket och man kan vinna mycket och förlora allt. Så det så sett liknar ett kasino. Men arbetet ska jag säga att de gör, om det är bra spelare så är det ett fint jobb de gör och hitta de här sakerna. Så att... Men ja, vi får se. Alltså, vad som är en stor trend nu som skiljer sig från förut, det är att de stora bolagen satsar inte så mycket på prospektering, developer, alltså de som utvecklar eller har fyndigheter för att utveckla dem, för det är så dyrt att utveckla dem. Utan de har köpt redan producerande bolag. Och det är ett fenomen som vi inte såg 2011. Men det ökar väl, förstår jag rätt, alltså de köper gruvbolag som redan är i drift. Men det ökar inte utbudet då? Exakt, och det är det som är den stora skillnaden. Men de stora vill inte ta risken för mycket kostnader, utan de köper heller något som fungerar, som de kan liksom göra lite, få liksom lite sammanslagningseffekter som är positiva, och de visar sig mer utvinning. Men det ökar inte utbudet, det ökar snarare priserna då, eftersom inte utbudet ökar. Så att, det är ett intressant fenomen, och det gör att de här minsta bolagen som drömmer om att de ska bli uppköpta kommer få vänta lite, tror jag. En annan region som har mycket mineraler är Ryssland. Och nu tänker jag på nickel framförallt. Norilsk som har det här bolaget Norilsk Nickel. De har ju enorma fyndigheter av nickel. Hur ser vi på nickelpriserna? Alltså det som först och främst är intressant med Ryssland tycker jag. Det ena var att 2019 så bestämde vi oss för att inte investera i vissa sorters länder, och det var svåra länder i Afrika. Det var bolag i Kina som var i Kina och hade kinesisk ledning, och sen så valde vi att inte investera i ryska bolag. Men det var mer processen, det var inte, vi kunde ha beslutat något annat, men vi beslutade det då. Det är någonting som vi egentligen aldrig har lyft fram. Jag tyckte det var lite intressant att många slog sig för bröstet att de hade sålt det de ägde i Ryssland, men för mig var ju en process man skulle haft innan och liksom stå för det om man nu gjorde det. Eller varför man inte gjorde det, men och varför man kanske inte skulle ha gjort det. Och därför har inte vi varit investerade i ryska bolag. Sen trodde jag själv faktiskt att när världen sa att vi ska inte köpa ryska metaller, att vi inte gjorde det. Men väst köper alla ryska metaller. Eller via omvägar, så att för i världen skulle inte fungera utan dem. Så då, basically, vi köper inte, du menar att vi köper inte direkt av Ryssland, men Ryssland säljer till, säg typ Kina, och vi köper komponenter alltså, av Kina. Precis, och jag själv, alltså, även om jag är väldigt insatt i det, så jag trodde ju när man sa det att vi kommer inte köpa, alltså väst ska inte ha det, så klarar sig inte världen utan, och du kan inte bygga flygplan utan titan, alltså allting, det kommer från Ryssland.
Men vad man gjorde, vad man ville uppnå, det tog ett tag innan jag förstod sanningen, det, vad man ville uppnå, det var att man tvingade Ryssland att sälja det billigt till Indien eller till Kina eller till Saudiarabien, olja också. Alltså det vill säga att det har ju pressat priserna lite, så att säga att Ryssland får sälja det för 25% rabatt till de här länderna. Det gör ju att Ryssland får 25% mindre intäkter. Och det är det man ville göra. Så att man har liksom nått det man ville. Men det man ville var inte vad jag själv som, alltså, som privatperson eller investerare egentligen förstod, när väst säger att vi ska inte ha några ryska råvaror. Utan de ryska råvarorna finns i världssystemet. Och sen vilken väg de tar dit de kommer. Men man har uppnått då syftet att Ryssland ska få mindre intäkter och att Ryssland ska, så här, ska lida då. Men det var inte riktigt som man sa. Men är inte det som alla, jag vet att kobolt är väl samma sak, att det utvinns i Kongo i stor grad, hamnar i Kina och på andrahandsmarknaden, så ja, när man tillverkar saker och det behövs kobolt så finns det... Ja, här är det inte så, alltså här är det ju att alltså, Indien har ju kunnat köpa väldigt billig rysk olja. Saudiarabien har ju köpt rysk olja. Och de har ju gjort enorma vinster och kunnat köpa det 25-30% billigare och sen egentligen sälja det vidare på världsmarknaden till vanligt pris. Det har ju varit en jätteaffär för dem, och västvärlden har varit nöjda med att Ryssland har fått mindre intäkter. Så har det på ett förenklat sätt såklart, och det är alltid mer avancerat än så. Men nickel, är det någon metall du har investerat i? Vi har ju i vår senaste fond, Essential Metals-fonden, så har vi ju alla metaller. Så det har vi, men inte via ryska bolag. Så, att, och sen, så det är inte någon, det är sällan, som du var inne på från början, att det är få bolag som har det som sin, som är huvudmetall eller enda metall. Men det är verkligen så att alla metaller, jag brukar dela upp dem i tre grupper. Om vi pratar om det man, om vi lämnar guld och silver, alltså guld som pengar metaller, ja, utan vi går in på de här gröna eller elektrifieringsmetallerna, så är det ju koppar och silver är intressant, för de leder el bäst. Silver är bäst och koppar näst bäst, men koppar är billigare. Så att de två metallerna är ju väldigt intressanta och stabila på det sättet. Sen kommer ju batterimetaller som litium och kobolt som vi pratar om. Lite osäkrare, för att det finns nya sätt att göra batterier, nya tekniker, nya användningsområden eller inte och så vidare. Och sen finns det då sällsynta jordartsmetaller som är lite mer speciella saker, magneter och sånt. Det är väl de tre grupperna inom elektrifieringen som är rätt intressanta. Men de har olika i sig egenskaper, men de har också olika utbud och efterfrågan i marknaden. Och för att summera, nickel tillhör den här essentiella jordartsmetallerna? Nej, nickel är ju en industriell metall, men så den tillhör väl egentligen någonting däremellan. Så att, men nickel är inte... Inget vi ser som jättestor... Av alla gröna metaller, om vi säger så är det koppar som är absolut hetast. Det är väldigt tydligt case på koppar. Ja, men det har alla sagt. Ja. Och alla verkar vara överens om det och så. Och, men så här, inte ens du har en kopparfond. Vi har ju i vår Precious Green-fonden har vi ju 9%, alltså typ 10% koppar. Exakt. Och i Essential Metals har vi ju ganska mycket, men vi har inte en ren, alltså bara en enda metall, koppar, där är vi inte än. Så hur får man en renare, alltså hur, om man verkligen tror på den trenden, hur maxar man sin exponering mot kopparn? Vill man bara tro det, alltså jag tror att Essential Metals-fonden kommer fånga upp väldigt mycket av den, för vi har mycket koppar i den fonden. Men om du bara vill ha koppar så får man ju titta på kopparbolagen. Det finns en ETF som är bara på kopparbolag, men jag tycker inte den är särskilt bra konstruerad i och för sig. Men, man kan ju inte skapa en fond för varje trend bara. Så man kan. Ja, kan man. inte om man är ett litet bolag. Det kostar pengar att starta fonder och driva fonder. Så det är inte, men en stor aktör, ja. Jag tror då det måste finnas väldigt mycket bakom. Men man kan. Men jag vet också att det finns ETF, ni har ju väl en ETF också? Vi har skapat en ETF också. Men det är en väldigt svår marknad. Det är tufft med ETF, det är väldigt dyrt. De har låga priser, men det är alltså, det blir låga intäkter per krona eller dollar eller euro. Och det är väldigt dyrt att driva, så att, det är ett svårt projekt. Men vi tycker det är intressant.
Det som har blivit intressant efter vi startade den ETFen, det är ju att vi lutar egentligen lite mer åt att ha kanske en aktiv ETF. Det är ju ytterligare en variant. Ja, varför finns inte det? Det är jättestor brist på aktiva ETF, tycker jag, på utbudssidan. Mm. Mycket passivt. Ja. Mycket index. Men aktiv ETF har inte kommit för de sista stort på de sista 2 åren, ska jag säga. Och vi gjorde det för några år innan dess. Så att, och det är möjligt att vi kan göra om det till en aktiv ETF. Men det är verkligen ännu dyrare än att driva vanliga fonder. Och nu kommer jag att tvinga dig nu. Du får välja, ponera att det finns bolag som har en jättestark exponering mot en viss metall och så vidare. Du får välja mellan guld, silver eller koppargruvbolag. Vilken av de tre föredrar du kommande 3 åren? Silvergruvbolag. Och vilken är nummer 2? Koppar, ska jag säga. Och sist guld. Ja, de sista de 3. Ja. Men vänder vi på det stabilitetsmässigt, så är det nog omvänd ordning. Om man vill ha liksom... men nu är det inte stabilitet, du vill ha maximerad avkastning på 3 år. Det fick du. Och tänker du så också när du själv sparar? Sparar du också därefter, eller? Jag vill, först och främst har jag en grundprincip att jag måste investera allt som jag investerar i de egna fonderna. Så jag har inget annat investerat någon annanstans. Det är väl egentligen inte klokt om man ska, eller inte klokt, alltså det är inte särskilt smart om man ska följa portföljteori, ha en diversifiering med olika tillgångsslag som vi pratade lite om i början. Att ha allt mot ett ben, men för mig blir det liksom en självklarhet att en fondförvaltare investerar allt han investerar i sina egna fonder. Ja, men det är väl cred att göra det. Gör du ett dåligt jobb så dör du privatekonomiskt. Gör du ett bra jobb så tjänar du... Gör dubbelt ont. Exakt. Dubbel glädje. Ja, exakt. Så är det dubbel glädje. Du, Erik, stort tack för att du var här i Sparpodden. Vi har ju fått en hel del metallsnack, så att önskar dig stort lycka till. Så får vi se vad som händer. Om det blir... Kanske nästa avsnitt blir vad gör vi nu när det är fysisk brist på silver? Får vi se. Sparpodden är tillbaka nästa vecka. Det får ni inte missa. På återseende.